God dag. God dag. Ja, klockan är nu ganska strax efter ett maraton. Jag har sovit ganska lite och är ganska trötta. Så då, och då är det den bästa tiden på hela året att baka. Små kakor tänkte vi baka den här precis. Gången. Eftersom vår ravioli-paj har gjort en så stor succé. Ja, vi har ju fått många fina recensioner från glada tittare. Ja, precis. Ja, precis. Ja, och välsmakare och... Koinosaurer och sånt, vad det nu heter. Ja, precis. Ja. Så denna gången blir det småkakor, men inte av vilken typ som helst. Nej, utan av det mer delikata slaget. Ja, i varje fall så brukar det kallas för hallongrottor. Men då vi saknade saker av hallonig karaktär så blev det... Ja, fiskbullar i dillsåsgrottor. Ja, åh, delikat. Det låter redan nu. Ja, det vattnas i munnen. Ja, jag har alltså här i då ingredienserna. Ja, precis. Det ingår mjöl. Ja, gott. Ja, nyttigt. Gott. Ja, smör. Så, alltid en nyttig råvara i bakning. Ja, kanel. Ja, passar väldigt bra med dill och sås i fiskbullar. Ja, precis. Strösocker. Ännu mer att få det smaka lite... Mumma! Mumma, ja. Ja! Sen bakpulver, det är nästan det som bringar fram smaken i fiskbullarna allra mest. Det kan ju inte pulvras utan bakpulvret. Nej, precis. Utan pulvret inget bak. Nej. Så snart kommer själva tillredningen. Ja! Ja! 1, 2, 3, 4. Det som är väldigt viktigt när man bakar just fiskbullegrottor är att man tar receptet. Till punkt och pricka. Precis. Annars kan det bli jättetokigt och fel. Ja, därför har man smör i. 200 gram. Ja, smör. Stort. Ja, och nu tror ni, kära tittare, att detta räcker. Ja. Och det gör det också. Ja, precis. Men man ska inte överdriva. Nej, då... inte när det gäller fiskbullegrottor. Nej, och inte när det gäller smör. Nej, det kan bli helt tokigt. Då lägger man den i en bunke. I bunken. Lämpligtvis en röd sådan. Ja. Rött karaktär. Rött karaktär. Ja. Sen. Ja, ska vi se. Då häller man på. Här har vi receptet. Ja, som vi följer. Strösocker står det. Man ska hälla på strösocker. Man tar strösocker och man tar 1,5 tesked vaniljsocker. Men inte vaniljsocker utan det är strösocker. Så 0,75 deciliter. På ett ungefär. Lite mer. Men det är gott. Ja, socker är gott. Nyttigt. Mycket bra. Ta fram fina karaktärer i fiskbullarna i. Hälla på, klart. På smöret. Ja, detta är avancerat. Ja. Men vi är ju i branschen så att säga. Ja, precis. Vi vet hur man gör. Nästa del är att hälla på bakpulvret. Hur mycket bakpulver? Man ska inte ha 0, man ska inte ha 2. Och vad är mindre än 2? Ibland kan man inte så noga veta. Nej, men i det här fallet så är det 1. Ja. Och då är det en tesked bakpulver. Ja, så att pulvret bakas ordentligt. Ja. Baket blir ordentligt pulvret. Och då, nu, man kan ju inte noga veta, men jag tror att det här är ungefär en. Det kan vara ungefär det. På smöret och sockret. Ja, inte under utan på. På. Mycket viktigt. Och nästa del är avancerad, så den återkommer vi till snart. Ja. Man måste mycket noga förbereda det som ska bli en goda degen. Men det är ett hårt arbete. Ja, det är mycket tungt. Det är svårt och hårt och jag tror inte att detta är hållbart länge. Nej. Men i Kettil och Mikkels bakskola har vi ett knep som jag brukar använda ofta. Precis. Man får ta till rejäla doningar. Ja. Ett riktigt verktyg. Nu kommer det gå jättebra. Och ta skrapan. Så där. Ja, perfekt. Mycket ändamålsenligt. Och man ser direkt hur det ger resultat. Och nu är det ungefär klart. Ja. Det gick snabbare. Ja. Men nu är det ju även så att även hur gott det här ens ut måste ju bli matigt. Ja,
så man blir mätt och nöjd. Ja, när man fiskbullar är ju inte det enda som magen behöver. Nej. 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 Så, då tar vi mjöl. Ja, mjöl. Och då tog ju ni själva, kära tittare, ja, jag vet inte vad ni tog. Men man behöver inte nog så noga veta allt. Nej, men man behöver ju inte endast en deciliter, utan det krävs mer än en deciliter. Ja, det krävs ungefär en deciliter till. Ja, och efter man tagit 2 deciliter mjöl så tar man 3 deciliter. Alldeles utmärkt. 3 är nämligen det som kommer efter 2. Ja, och det kan man oftast ganska noga veta. Ja. Och efter 3 så tar man ju faktiskt 4. 4. 4 blir det. 4. Och nu är det som är svårt. För efter 4, vad kommer efter 4? 5. Man kan lätt tro det, kära tittare. Ja, men man kan inte alltid så noga veta. Men det är inte 5. Nej. Det är 4,5. Ja, precis. Då tar vi ungefär 1,5. Ja. Så. Och nu tror ju ni såklart, kära tittare, att nu är det klart. Men det är det ju inte. Det är det ju inte. Det är det ju inte. Nu kommer det bästa. Det är som ja, det är så att säga matiga. Ja, det är som får fram själva smaken i dillsåsen senare. Ja. Själva kanelen. Och då ska man ha ungefär lite efter behag. Ja, behag, det är bra. Ungefär lite mindre än sådär. Ja, precis. Nu är degen klar. Ja, och ska läggas i formarna. De formarna. Ja. Som är utanför skärm redan pålagda på plåten. Ja. För att det är inte så roligt att se. Nej. Och det kan du nog klara av. Kör och titta utanför kameran själva. Ja. Så nu ska vi båda arbeta. Arbetet att lägga ut dem på formarna. Ja. Ja. Så det kommer nu. Ja. Så. Nu håller vi på. Ja. Och trycker ner smeten i formar och gör en liten grop. Ja, och det ska vi göra många gånger, så vi kommer tillbaka när det är klart. Ja. Ja, ja, nu är det dags att använda och fylla med ja, det goda ja, och matiga. Ja. Och det är så lämpligt för om, som ni ser, kära tittare, så passar det sig med en bulle ja, per grotta ungefär. Så man tar en bulle och lite kling. Och så trycker man till. Sådär. Lagom och fint. Så. Och sen upp. Ripar man. Upprepar. Heter ja, ordet. Ja. För varje grotta. Så det blir lagom och gott. Ja. Och precis. Bra. Det här är jag kan inte haft välja mig. Det är, jag förstår det. Munsaften är redan nu bara håller på och den sprutar. Ja, precis. Som du sa. Kära Katie, nu, ja, nu är det snart klart. Så ja, vi återkommer när det ska till ugnen. Ja. Så, nu så har vi ja, förberett alla för att ugnes och ja, klara och goda. Ja. Ugnen är då redan varm, ser man här. Ja, lampan är släckt där under och den övre är tänd som det ska vara. Så då sätter vi in den i ugnen. Och inte bränner. Och sen väntar man i ungefär 20 minuter. I ungefär 20 minuter. Ja. Fantastiskt. Ja, precis. Och bra. Ja, ja. Nu kan vi knappt värja oss längre. Tiden är inne. Ungefär 14 minuter senare, precis som vi sa. Tidigare. De klara. Ja, de luktar himmelsgoda och ser ju ännu godare ut. Åh, fantastiskt. En finare skapelse har bakvärlden nog aldrig skådat. Nej. Och snart så kommer vi få skörda belöningen för vår möda i munnen. I munnen. Ja. Så, snart kommer provsmakningen. Ja. Ja, ja. Nu i då stunden inne att få avlita kakorna. Nu hugger vi. Ja, absolut. Och ni där hemma, låt er smaka. Ja, ja. Mm, gott. Mycket gott. Tack. Tack.
Nu ska vi ge en present till vår eminenta gäst i dagens program. Ja, Erik Blåsjö. Ja. God morgon, Erik Blåsjö. Tja. Nu kan vi få lite ljus till programmet. Mm. Ja, nu syns det lite grann här i alla fall. Här har vi då dagens gäst som ska få provsmaka våra bakelser. Syns inte jättebra, men lite grann i alla fall. Vad är det? Det är jättegott. Kan du flytta lite bort åt ljushållet? Nej. Nej, sådär. Det är ytterst gott och välsmakat. Vi har redan ätit två. Jag vill inte ha den här. Det är fiskbullegrottor. Nej. Nej, usch. Jag vill inte ha den. Men tack. Jag kan säga... Mums. Äter du den? Ja, det var allt för oss idag. Ja, tack och hej. Tack.